Om drygt en timme fortsätter den uppmärksammade rättegången i byrätten i Köpenhamn mot mordmisstänkte Peter Madsen. Han står åtalad för att ha mördat den svenska journalisten Kim Wall och sen styckat hennes kropp. Och viss fördel gick till försvaret igår då rättsläkaren inte helt kunde utesluta Madsens förklaring om att det var en olycka som gjorde att Kim Wall dog. Therese Hedegren bevakar rättegången på plats i Köpenhamn. Ja, det var en svår dag för åklagaren igår, Therese. Ja, det var en svår dag för åklagaren. Det var ett bakslag det här med att rättsläkaren inte kan 100% fastställa dödsorsaken. Men samtidigt ska man ju ha klart för sig att egentligen är det inte dödsorsaken som egentligen är det viktigaste för att fälla Peter Madsen för mord från åklagarens sida. Utan det är ju om man kan bevisa att hon var vid liv när hon fick de här skadorna mot kroppen. Och vid åtminstone två av de här brutala knivhuggen så bedömer rättsläkaren att Kim Wall faktiskt var vid liv. Så därför så det är det som det här handlar om. För då kan man ju faktiskt fälla honom för mord om man kan bevisa det. Mm. Och vad kommer fokus ligga på idag? Fokus idag kommer innebära att man kommer ha en hall, alltså i eftermiddag kommer förhandlingen här inne i sal 41 som ligger mitt på Ströget, man har bytt sal till idag, så kommer man ha stängda dörrar. Det är flera vittnen som har begärt vittnesskydd och det har man godkänt. Så det är det som kommer hända då. Man kommer fortsätta förhöra vittnena för att kartlägga Peter Madsens liv före ubåtsfärden 10 augusti.